give it. Fight! Bra, Renato. Mycket bra. Härligt. Mycket bra, Renato. Precis, bra. Håll center. Bra, bra, bra. Kom ut. Kom ut. Kom ut. Vänd upp som igen. Bra knä, bra knä. Jobba på försvaret. Bra, Renato. Bra, mycket. Där, där. Back ut, back ut, back ut, Renato. Vitt, vänd om. Jag är Andrux. Jag är Andrux. Jag är Andrux. Jag är Andrux, du, Renato. Slappna inte av. Stråla ut. Andra, stråla ut. Jobba direkt, jobba direkt, jobba direkt. Vill du? Explodera! Jobba upp. Men upp från axlar, upp från axlar. Ut i huvudet, bra, bra, bra. Så jättebra, Renato. Nu jobbar vi. Fota på armarna. Fota på armarna, jättebra. Kom igen, Edris, jobba. Precis, kontrollera ner honom. Använd höfterna. Var beredd att, precis, var beredd att sök. Var beredd att sök benet på resan. Var beredd att sök benet. Låt dem inte kontrollera ditt ben. Räkna på tillbaka svar. Kom igen, Renato. Kom igen. Räkna på tillbaka svar. Mycket bra, Renato. Mycket bra jobb. Härligt. Så, vila inte där. Vila inte där. Du vill därifrån. Kom igen, Renato. Samma sak igen. Jobba ut med efterna. Jobba ut med efterna. Precis upp. Jobba direkt. Jobba direkt. Gå tillbaka till gard. Brygga räka. Brygga räka. Precis, upp, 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 upp. Försvara, försvara armen, försvara armen, försvara. Bra, upp, Renato. Få bort armen, upp, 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 upp. Bra, Renato, mycket bra. Halva matchen är gard. Vet vi hur vi ska göra? Kom tillbaks, det är ditt game. Nu kör vi. Precis, nu kör vi. Res dig upp. Så gör Renato. Mycket bra. Nu kör vi. Kör enkelt. Enkelt. Overhand taget. Vet att han kommer vilja skjuta. Precis. Bra Renato. Mycket bra. Upp, upp, upp. Använd buren. Använd buren, res dig upp. Använd buren, res dig upp. Det är 10 minuter kvar. Åka upp nu, Renato. Känner att du har den så använd den. Ta tillbaks, ta tillbaks benet. Kontrollera benet. Fast du får gå ut ditt vänster ben. Använd buren, res dig upp. Använd buren, res dig upp, Renato. Använd buren, res dig upp. Jobba på avslut. Behöver du jobba på avslut? Det är en minut kvar, Renato. Mindre än en minut kvar. Antingen så reser du upp och så är det kraftigt på avsluten. Isolera en arm på det. Använd höfterna nu. Använd höfterna. Försvara kopplingsarmen, försvara kopplingsarmen, försvara kopplingsarmen. Kom igen Renato, försvara kopplingsarmen, gick ifrån. Mycket bra Renato. Sista 20, sista 20. Explodera på topp, explodera på topp. Det är sista jobbet nu, sista jobbet. All in, all in, all in, kom igen. Vila inte! Vila inte! Vila inte! Vila inte! Vila inte!